Hon trycker en, två gånger. Ble! Kommer ut lite rödkindad. Håller upp för de perfekta, rena bebis. Och allt är perfekt. Men det ser inte ut så i verkligheten. Jag har tre barn, så jag vet vad han snackar om. Det är kul att se Kodjo göra så här. Skådespela helt enkelt. Kliva i en massa olika roller. Väldigt rolig. Jag skrattar mycket mer än vad jag trodde att jag skulle göra. Han är fantastisk med karaktärerna. Det är jättekul att se. Jag tycker att det är superbra och det är helt sjukt att han får sånt tempo liksom med en person som spelar och man känner att det är så många olika personer som är på scenen. Så jag är riktigt imponerad. Den var fantastiskt rolig. Det är lite så att man lever upp till sin förälder, sin papparoll sedan från början. Redan i huset. Så det var väldigt roligt.